Hej alla och välkomna. Idag ska vi tala om något väldigt tråkigt. Det är nämligen så att jag har mått väldigt psykiskt dåligt under de senaste dagarna. Och det beror på att två tjejer som jag är vän med sedan barndomen har blivit utsatt för ett av de brutalaste brotten i svensk historia. Det är nämligen så att de har fått ansiktena bortbitna av en gärningsman. Och det som har påverkat mig mest är att jag vet vem den här gärningsmannen är också. Den person jag växte upp ihop med. Från jag var 10 år till jag var 15 så umgicks vi väldigt ofta. Jag till och med sovit hos honom. Och att vi klickade och började umgås beror på att båda satt i fosterfamilj. Men jag har inte sett den här gärningsmannen sedan jag var 20 år tror jag. Då vi gick ganska skilda vägar i livet. Och han åkte in och ut från fängelset, tog droger och förlorade ungefär nästan alla sina barndomsvänner. Det gänget vi var på den tiden. Och jag tar självklart avstånd från allt han har gjort och hoppas att han får ruttna i fängelse för resten av sitt liv om jag ska vara ärlig. Det han har gjort, det förtjänar... Jag kan inte ens finna ord han har gjort. Jag länkar en artikel här som ni kan läsa innan ni tittar på videon vad det är som har hänt ifall ni inte förstår riktigt. Men jag ska försöka återuppge här i videon vad det är som har hänt lite bättre än artikeln till och med. Det är nämligen så att jag har pratat med Danielle, den ena tjejen som varit attackerad. Och jag har fått hela versionen berättad. Så jag ska försöka återuppge den. Jag har även godkänt från tjejerna att lägga upp den här videon då de vill att deras historia ska bli hörd. Så att andra tjejer tänker sig för innan de träffar en person de inte vet så mycket om. Dessa tjejer heter då Danielle och Josefin Siljebäck. Vi växte upp i Ödeshög ihop och jag umgicks väldigt ofta med Danielle. Och jag minns en gång att vi till och med satt på en parkbänk och drack 2,25 och pussades. Och det är en väldigt snäll tjej som haft lite struligt i livet, haft dåligt umgänge men har ett väldigt gott hjärta. Och det kvittar vad man än har gjort, man förtjänar inte det här. Och Danielle och Josefin är två helt oskyldiga tjejer som har blivit brutalt påhoppade. I onsdag så träffar de en kille som de har träffat en gång tidigare via nätet. De bestämmer sig för att de ska grilla, festa och bada lite. Så de möter upp honom, drar ner till en brygga, badar, har det allmänt gött, pratar. De dricker totalt 7 öl som de delar på. På vägen tillbaka till huset där de bor så märker de att de har glömt en väska. Och de åker tillbaka till en tredje tjej som är med som heter Sofie Rittner. Men väskan var inte där, så de åker tillbaka till där de bor och stannar lite utanför där, tar en cig, pratar lite, är lite allmänt högljudda. Så hyresvärden som bor grannar med dem, jag tror att det är så, kommer dit och ber dem sänka. Och då vänder den här gärningsmannen totalt i humöret, blir otrevlig mot hyresvärden och hotar att slå på honom. Tjejerna då, när hyresvärden har gått, de tar snacket med honom, jo vi ska lugna oss och så, han är bara lite full. Efter han har gått sen så säger tjejerna till honom att nu måste du tysta dig för vi bor här, vi kan inte ta klagomål. Då säger han fuck you och knuffar till den yngre systern Josefin då. Och efter det så säger de att nej, men du kan dra härifrån liksom, vi vill inte ha kvar dig när du beter dig så. Han svarar att ja, jag ska ringa min pappa, jag ska bli hämtad, jag vill inte se er mer och så vidare. Då svarar Josefin, ja gör det, för kan inte du sköta dig, är det bara respektlöst, då kan du lika gärna sticka härifrån. Och här börjar skräckfilmen rent ut sagt. Han klipper till Josefin allt vad han kan på käften så hon spräcker hela läppen. Och sedan så sätter han sig på henne. Matar slag och sparkar. Han drar henne i håret så att en stor tuss lossnar. Alltså ni förstår, han drar bort håret så att det lossnar från huvudet. Jag kommer visa lite bilder här, men de kommer vara blurrade för att det är så grova bilder. Jag vet att de här bilderna finns på Expressen och Aftonbladet, men jag vill inte visa dem i den här videon eftersom jag har så mycket unga tittare. Och efter han har dragit av henne håret så biter han hål i hennes kind och biter henne i kraniumet. Han har alltså dragit bort håret och huden så skelettet syns, alltså huvudet, skelettet där håret ska sitta, det biter den här människan. Och då hoppar hennes äldre syster Danielle på honom, slår allt vad hon kan för att få honom att sluta. Hennes syster är medvetslös och tuppat av de här sparken och slagen och betten. Då ger han sig på Danielle istället, trycker ner henne mot marken och gapar allt vad han kan och biter halva ansiktet åt henne. Han biter alltså i så stort hål att hela kinden är i stort sett borta. Hon känner liksom att han med sina tänder drar bort hennes ansikte. Och hon pissar på sig utan rädsla. Och jag är helt säker på att hon ska dö. Blodet bara forsar.
Och då kvicknar den yngre systern Josefin till av det här ljudet när hon skriker. För ni kan ju förstå hur högt den här tjejen skriker när han med sina tänder biter bort hennes ansikte. Och då ger han sig på Josefin igen som försöker stoppa och hoppsparkar henne mot revben och huvudet. Hon toppar av igen och Daniel kastar sig på henne med sin kropp och lägger sig över henne för att rädda sin systers liv och skriker: snälla, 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 det här namnet, vad den här personen heter, snälla sluta. Och han slutar inte. Han tar henne i håret, drar bort henne från systern och fortsätter slå och sparka. Och då kommer en tredje tjejen, Sofie Rittner, och med en påse med öl svingar mot honom så att han går bort från de här tjejerna. Då tar hon sin syster Daniel och drar henne ut i skogen, ut i en hästhage, och gömmer dem. Och nu vid det här laget så har tjejernas mamma, tror jag, hört det här. Och även hyresvärden, för Daniel har gått till ett hus där. Jag vet inte om det är där Sofie bor eller där hennes mamma är. Då hon har slagit sönder en ruta på huset. Jag tror det är Sofies hus, och ropat hjälp till pappan som bor där. Och medans hon fortsätter dra iväg sin syster in i hästhage, gömmer sig där bakom, så hör hon den här gärningsmannen ropa deras namn. Då ger han sig inte, han har halvmördat de här tjejerna och fortfarande går på jakt efter dem. Efter det här så går han in till hyresvärden, dödshotar personen att få bilen. Han tar bilen, beger sig på en vansinnesfärd därifrån, där han stannar vid en villa där han inte känner de som bor i villan. Han går bara rakt in, tömmer spritskåpet. Och när familjen där vaknar går mannen i huset ner, varpå han slår en flaska i huvudet och biter örat av den här killen. Och senare så grips han. Förstår ni hur sjukt det här är? Jag kan inte tro, det här är som en skräckfilm. Det här är som en skräckfilm där som har hänt. Och de här tjejerna skulle ha sommarjobbat i sommar på att plocka jordgubbar. Och de kan inte jobba idag. Den ena tjejen har fått sitt liv förstört. Hon kommer ha ett R för resten av sitt liv. Och det är inte det värsta. I morse när jag pratade med den här tjejen, då har huden där han bet börjat ruttna. Antibiotikan hjälper inte som den ska, det är bakterier i hela ansiktet, bara svullnar mer och mer. Läkarna kan inte göra någonting innan all hud liksom är borta och det har läkt. Då kan hon transplantera hud från resten av kroppen. Men det här kommer ju aldrig se okej ut, det förstår ju ni också. Hon har men för resten av sitt liv. Både inne i kroppen och utanpå kroppen. Och jag kan inte finna ord för den här handlingen. De här tjejerna har blivit blottade ekonomiskt. De kan inte slutföra de jobb de har fått. De lever med ständiga smärtor från fysiska skador. Det är hjärnskakningar, brutna revben. Den yngre systern fick käken avspark. Hon kan inte äta på 6 veckor. Det är så mycket skador att jag inte ens kan uppge alla. Förutom smärta så kan de inte jobba. De kan inte få ihop det ekonomiskt. De har det värsta helvetet på jorden man kan vänta framför sig. Och inte bara för att jag är gammal vän med de här tjejerna, utan för att jag har ett stort hjärta och bryr mig om människor. Vi måste göra någonting. Så därför tänker jag starta en insamling åt de här tjejerna. Jag tänker se till att de får en ny start i livet. Så här under så finns ett nummer man kan swisha sitt bidrag till. Det behöver inte vara mycket. Det kan vara 10 kronor, det kan vara 1 krona. Det kan vara 1000 kronor också om ni vill. Och jag har fått med mig Samir Badran på detta också. Och han kommer hjälpa till med insamlingen. Jag och Jonna kommer lägga 1000 kronor som start i den här insamlingen. Och för att alla ska få se att det här är äkta och att jag inte behåller pengarna, så kommer jag redovisa de här pengarna självklart också. Den här swishen går till ett konto jag och Jonna har satt upp för de här tjejerna. Och den här summan som vi får ihop nu på en vecka, har vi bestämt att vi ska ha den här insamlingen, kommer gå oavkortat till tjejerna. Även den här videon, alla pengar den här videon spelar in, kommer också gå till tjejerna. Så har ni inga pengar ni kan bidra med, så kan ni dela den här videon. För det ger också pengar till tjejerna. Ni kan titta på videon flera gånger, det ger också pengar till tjejerna. Ni kan göra, även om ni inte har pengar, så kan ni hjälpa till på andra sätt. Och nu märker ni att jag börjar få svårt att prata, för jag håller på att börja gråta. Så jag hoppas att alla vill hjälpa till och få dessa tjejer att få ett normalt liv igen. För ingen förtjänar det som händer. Och jag hoppas att den här personen får det straff han förtjänar. Men det tror jag tyvärr inte, för att Sveriges lagare tyvärr är piss.
Och varför jag inte har sagt hans namn i den här videon beror på att det hade blivit förtal. Det är olagligt utan mig med att han inte är dömd. Även om man vet att det är han som har gjort det här så måste han bli dömd i en rättegång. Så därför hoppar jag över och nämna hans namn. Hans namn är inte heller viktigt för de här tjejerna, Josefin och Daniel. Det är de som är det viktiga i det här. Det är de som har blivit utsatta. Han ska inte få den här uppmärksamheten. Ja, så nu försöker vi hjälpa oss åt. Jag vet att ni vill hjälpa. Jag vet att ni tittare är bra människor. Jag vet det. Jag vet att ni ställer upp. Jag vet att ni är lojala. Så därför ska vi göra det här tillsammans. Så jag hoppas att vi kan få ihop en liten summa. Och imorgon så kommer jag och Jonna besöka tjejerna på sjukhuset. Och försöka hjälpa dem så gott de kan. Jag kan inte göra det här ogjort för dem. Men jag kan hjälpa dem med saker i alla fall. Det är så att de inte har någon dator där på sjukhuset. Och inte har så mycket att göra. Så jag och Jonna ska gå och köpa en dator och ge till dem i alla fall. Det är det första vi kan göra. Och sen kan vi göra den här insamlingen. Sen får vi se vart det tar vägen, men det här är i alla fall en början. Och jag hoppas att ni är med mig på den här resan. För jag hoppas att det ni har lyssnat och hört, att ni förstår att... Jag avslutar det här nu istället för det här blir jättejobbigt. Snälla, hjälp mig att vara med på det här för tjejernas skull. Jag vill bara tacka att ni tog er tid att titta på den här videon. Jag älskar er. Och annars hade jag inte vänt mig till er om jag inte visste att ni är så jävla fantastiska människor rent ut sagt. Jag tycker att jag är Sveriges bästa fans. Jag är Sveriges lojalaste fans. Det är ni. Så mycket ni gör för mig och Jonna. Snälla gör det för tjejerna. Och som sagt, man har inga pengar behöver ni inte swisha. Men dela den här videon. Dela tjejernas historia. Gör det. Och snälla, nämn inte mitt namn i det hela då. För jag ska inte heller få uppmärksamheten. Det är tjejerna som ska få sin historia hörd. Och kunna hjälpa andra tjejer. Att ta reda på att innan man träffar någon man inte har träffat innan, att man tar reda på vad det är för person. För de här tjejerna kände inte den här killen. Att jag kände båda beror på att jag bott i Vadstena och Ödeshög under min uppväxt. Alltså har jag träffat dem båda på olika håll. Men de har aldrig umgåtts. Så där vill jag också förklara. Och ni som säger att de här tjejerna har varit struliga hela sitt liv och sånt. Det försvarar ingenting. Jag har också varit jättestrulig i mitt liv. Hade inte jag fått en andra chans i livet så hade inte jag suttit här. Hade inte Jonna gett mig en andra chans att få bättra mig så hade inte jag suttit här idag. Alla behöver en andra chans. Och det här är tjejernas andra chans. De har aldrig gjort något fel. De har umgåtts med fel människor. Det kan alla göra, det även jag gjort. Och de gjorde ett dåligt val och umgås och träffade den här killen som utgav sig för att vara en snäll kille. Vilket han absolut inte är. Så tänk på det, tänk på vilka ni träffar och tack för att ni tittade, jag älskar er.